Skyll dig själv! För vad då? Ja. Va? Hur mår du? Jag mår bra. Ja, vad härligt. Vi är up and running liksom. Ja, det var inget förspel här. Nej, behöver man det? Ja, det kan vara gött ibland. Hade du behövt det med mig, tror du? Alltså, jag gillar ju det här förmyset. Ja. Men... Hur pass mycket då? Nej, jag tycker att det är, alltså för mig privat så är ju det som är... Grejen. Jag gillar mys. Men jag tycker nästan också det. Ja. Jag tycker det är liksom mycket bättre än det där andra. När det blir så här, men då måste man ju börja anstränga sig också. Ja, man kanske anstränger sig på myset också. Ja, det kan man göra. Men jag tänker på alla de jag har träffat genom mina snart 20 år i den här branschen. Så är det många som kämpar så mycket efter och en orgasm. Ja. Och orgasmen är några sekunder, men myset kan man göra på hur länge som helst. Jag trodde du skulle säga, efter alla dessa 20 år, så mycket killar som jag har träffat. Det är nästan en annan fråga. Ja, det kanske jag också har gjort. Jag trodde att det var dit du var på väg, men det är så länge du har jobbat som... Mm. Jag har jobbat som, eller jag började i sexualupplysningens namn redan på högstadiet, så jag har börjat liksom tidigt. Men du, kollade du någonsin på Fråga Olle? Men vad är det för dum jävla fråga? Det är klart jag gjorde. Absolut. Och ni yngsta tittare, ni har ingen aning om vad jag och Kalle pratar om. Nej. Nu. Men Kalle har alltså vuxit upp med mig. Ja. I rutan. I rutan. Yes. Det var ju ett program som gick på Kanal 5. Vi gjorde, tror jag, 13-14 säsonger. Mm. Det handlade om att vi svarade på tittarnas frågor om sex, kärlek och relationer. Precis. Och då hade jag ju en kollega som heter Olle. Och han var ju som dig då, Kalle. Jag jobbade ju med Olle Waller. Det är en kort sväng sen tidigare också. Ja. Var du innan eller efter? Efter. Efter? När jag redan hade börjat på heltid jobba inom sexologitjänsten. Så. Men du, var han divig? Nej, jag tycker han var väldigt ödmjuk och väldigt fin och delade med sig av mycket kunskaper. Om psykologer brukar man ju säga, många sägs ju vara gamla psykfall. Ja, om du fattar. Det är ju tur att jag inte är psykolog då från början, jag är ju socionom. Ja, du är socionom? Yes, jag har liksom gjort den lilla långa varianten för att bli psykoterapeut, så jag är socionom från början. Men ja, man brukar ju ofta säga att de som jobbar med människor har ofta andra saker som leder en dit. Jo, men du är ju psykoterapeut och... sexolog. Yes. Hur mår du, Kalle? Ja, oh, det är en jävla bra fråga. Just idag mår jag som sagt ganska bra. nej, men nu mår jag bra. ja, du gör det. Men det är inte så att sexologer har ett gammalt liksom så här att de har varit rätt trasiga. Alltså rent sexmässigt. Nej, kan man vara det? Nej, jag tror inte att det är generellt fynd för oss. Det är ju som att säga att alla tandläkare har karies jämt. Men det vore dock väldigt roligt. Det vore i sig roligt. Det vore väldigt roligt. Jaha, välkommen hit då, Martin. Alla har gjort tandläkare. Ja. Men det, alltså, jag har ju alltid, det som har dragit in mig till sexologyrket har ju varit min kroniska, kanske sjukliga nyfikenhet på saker som andra inte vill prata om. Mm. Så det har inte liksom varit liksom själva sexet som har drivit mig, utan det har varit liksom samtalsklimatet kring det. Mm, mm. Sen är det ju spännande. Vi alla har ju en sexualitet på ett eller annat sätt. Från liksom asexualitet när man inte vill leva ute med någon annan, till liksom någon form av hypersexualitet och allt emellan. Och det är ju för jävla spännande. Men är det tungrot fortfarande att prata om sådana här grejer? Är det det? Om liksom allt som har med sex att göra. Jag tänker att all information finns ju där ute redan. Ja, på ett sätt. Och det är ju inte alltid bra information. Va? Verkligen inte. Nej. Utan jag tänker att det, eller jag upplever väldigt ofta, både i liksom terapirummet och när jag är ute och undervisar, att det är många som få fortfarande den här blossande känslan i ansiktet. Man blir röd och tycker det är nervöst. Och bara man säger knulla i ett rum där det är fler än två personer, så reagerar folk så där. Att det liksom fortfarande är någonting som gör att det blir så otroligt svårt att prata om. Mm, mm. Och det tycker jag är skitspännande. Ja. Där vill jag vara. Säger du ofta, hur många gånger per dag säger du knulla, Kalle? Oj, jättemånga. Tänker man kanske desto fler. Men att det just är... Jag kanske inte säger knulla, men liksom just här, att ha sex, att ligga. Och sen så... Jag tror att du har sagt det tre gånger redan nu bara. Ja, det får jag räkna sen. Får jag ställa ding, ding, ding varje gång. Men jag tycker knulla är ett rätt starkt ord. Ja, det kan det ju vara för många. Ja. Mm. Blir du lite så att du vill säga det extra många gånger? Ja, då? Ja. Jag förstår det. Alltså, när jag har terapi, då är det förstås en skillnad. När jag har en terapi och folk tycker att det är jobbigt, då sitter jag inte och säger knulla, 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 knulla. Nej. Utan då försöker jag ju invänta och se. Men nu när vi är här med dig, då kan jag göra det. För att då är det liksom öppet hus. Men vad är det oftast de har strul med då? Lusten. Att en har hög lust och en har lägre lust. Den där gamla liksom, klassiken. Ja, och den kommer nog vi aldrig bli av med. Delvis tror jag att det beror på många tankar kring att vi liksom ska vara identiska, vara lustar hela tiden. Mm. Vilket är liksom helt
omöjligt, för det är alltid någon som vill lite mer än andra. Men på min klinik är det faktiskt tvärtom, att det är mannen som har lägre lust och kvinnan har dragit igång att de ska gå i parterapi. Just det. För att hon vill mer. Men jag skulle kunna nästan vara helt säker på och vilja påstå att män, kvinnor som har högre lust stressar män mer. Än tvärtom. Ja, men det är superstressade av kvinnor med hög sexlust, skulle jag säga. Jag tror att det också blir någon form av liksom hotbild över att då inte jag lika mycket man, och så kommer manligheten in. Ja, men för mannen ska ju vara redo exakt jävlar med hela tiden. Precis så. Men är vi det, Kalle? Nej. Nej, det är ju inte det! Hör i det nu, älskling! Jag skojar. Låt oss behöva en tid. När kan vi komma, Kalle? Ja, vi löser det. Många tror att jag är från Norrland. Ja. Men jag är född och uppvuxen i Stockholm. Ja, du är det. Ja. Men hur låter då den här fantastiska Örebro-dialekten? Vad säger de alltid i Örebro, Kalle? Ja, men det går aldrig. Ja, det går aldrig. Nej. Och så låter min svärmor ibland. Nej. Men det är... Jag tycker det är lite gulligt. Ja, det är klart. Men vill man höra det i sängen? Inte kanske det går aldrig. Nej. Utan det går. Det går. Nu går det! Nu går det! Får man ligga mycket som sexolog? Jag har inget att klaga på. Men du är väl i relation, är du inte det? Ja. Ja, jag menar det. Jo, men då menar jag också när du var singel liksom. Alltså, var det kortet man drog, vet du vad? Jag kan allt. Ja, när jag läste socionom så jobbar jag ju samtidigt som sexualupplysare. Ja. Och det kunde väl absolut hända att man drog det som ett kort. Men nu har jag levt i och samma relation. Och det var ett bra likkort, menar du? Ja, gud. Är det sant? Ja, ja. Tänker de då så här spontant att helvete, den där killen, han kommer ju vända upp och ner på mig. eller bli bedd om att själv bli bänd upp och ner. Ja, men jag det tänker kanske, att ja. det är ju, alltså det är ju inget konstigt att liksom så här mycket... Kunskap kan ju också leda till mer praktiska färdigheter. Det, ja. Det ska vi ju inte fuffla med. Men det betyder ju inte per automatik att bara för att jag har läst mycket högskolepoäng i sexologi och jobbat länge att jag per automatik blir bra. Utan det handlar ju också om en praktik. Att jag måste ju som allt öva upp mig. Har du övat mycket, Kalle? Ja. Men kan du känna någon press ibland då? Inte nu med din... Du har ju varit ihop med din kille i 17 år. Ja, det är länge. No press. Nej, men det kan ju bli press där, även liksom. I det ibland. Jaha. Just det. Men då handlar det inte så mycket om utifrån min yrke. Det handlar om att du inte har lärt dig något nytt till exempel. Hallå? Kanske. Lär du dig inget nytt på ditt jävla jobb? På en till kurs. Nej, men jag tänker att det är ju... Alltså, jag menar, det är som all relationell press överhuvudtaget. Jobbar man mycket och har barn som vi också har så blir det förstås... En press över att nu ska... Alltså jag tror inte det handlar så mycket om yrkespressen då. Utan mer relationella pressen och att man själv vill. Mm. Hur viktigt är det att liksom utvecklas i sängen så att säga? Att man inte fastnar i gamla... Mm. Hur viktigt är det? Nej, men jag tänker om man har formuleringar att man har fastnat. Så brukar det ju ofta vara ett tecken på just tristess kanske. Att man har ledsnat lite. Men sen tänker jag att man har samma sex hela tiden och njuter av det. Då är det ju inget problem. Nej, men så... jag förlåt, ja, får jag bara säga. Ja. Jag... Säg det. Kan jag få prata lite, Kalle? Ja, det får du. Jag tycker också det är din kul. Bil. Jag tycker också det är kul att prata. Nej, men jag kan känna så här personligen. Mm. Jag gillar vardag. Alltså jag gillar när man kommer in i en lugn och så bara, det här funkar alldeles utmärkt. Why fix it if it works? Liksom? Yes. Nej, men då finns det ingen anledning. Det gör inte det. Nej, jag tänker att är båda eller alla som är med nöjda så är det gött. Jag brukar också säga, man brukar ibland snacka ner typ det här traditionella vaniljsexet. Det är ju det som man brukar hänvisa till det vanliga. Men jag brukar då också säga så här, men tänk om du har gått på glassbar och sitter i en svingod vaniljglass. Ja. Då finns det liksom ingen anledning att sen prova runt överallt om du älskar den här vaniljglassen. Nej. Det är klart man kan ibland kanske vilja ha någon annan för att prova, och det kan man absolut också i sexsammanhang göra. Mm. Men det finns ingen liksom grotta runt och hålla på bara för att, ser inte jag nödvändigtvis en vits med. Gillar du vaniljglass? Jag älskar vaniljglass, men jag gillar också och grotta runt. Ja, så jag menar, det ibland behöver man ju prova runt. Hur många smaker har du haft som mest så att säga på en glass? Nej, men jag gillar ju glass. Så tre kulor är gott. Och tre två kulor är gott. Och fyra också, det beror på hur stora de är. Ja, nu pratar jag inte om partners. Nej! Vi fick in en fråga till fråga Olle som var så här: tja, jag får stånd när jag runkar. Är jag bög då? Den är både konstig, lite rolig och väldigt sorglig om han tror det då. Mm. Att det bara var så liksom. Men då är vi alla bögar. Ja, då är vi alla det. Det har ju varit en fantastisk värld kan jag tycka. Men, fan vad bög man hade varit då. Ja, härligt.
Det är, jag rekommenderar det till alla. Är det så? Nej, men alltså just att... Nej, men det är väl... Väldigt mycket är just det här normala. Vad är normalt? Hur ofta ska jag onanera för att vara normal? Eller jag onanerar så här många gånger, är jag normal? Mm. Jag blir kåt på andra fast jag är i en monogam relation. Är jag onormal eller är jag otrogen? Att det är många gånger man vill ha min bekräftelse på att man är det här normala. Vad just det. Normal. Jag får ju en känsla av att bögrelationer ofta är lite mer, det är lite mer öppna dörrar. Alltså jag tänker, är det en fördom? Ja, nej och kanske. Ja. Alltså jag tänker att många samkönade relationer generellt sett, vi har ju liksom i sexualundervisningen i skolan, vi har liksom populärkultur, så har vi blivit matade med ett norm kring hur relationen ska vara. Och när vi då inte känner igen oss i detta så måste vi redan från början hitta våra egna manus kring delvis hur vi ska känna oss själva i vår egen sexualitet. Men också sen när man ska utforma en egen relation så behöver vi liksom på en gång skriva våra egna manus. Mm, mm. Och det är ju till delvis är det ju en större frihet att hitta egna ramar. Mm. Men det blir också ett rejält arbete att göra det. Jo, men hur ser ert manus ut då? Ditt och Eriks? Mitt och Eriks har, ja, det har varierat genom åren, men vi är alltid tillsammans. Ja, det är alltid bara ni. Kanske. Och några glasskulor till. Och några glasskulor till. Nej, men jag tycker att det har vi ju kämpat med. Alltså, vi var ganska unga när vi blev ihop. Vi var 19 och 20. Så vi var ju liksom fortfarande barn på ett sätt kan jag känna nu efterhand. När jag har gått 17 år. Men det är liksom som alla relationer går upp och ner. Men har ni varit ihop i 17 år? Mm. Eller har ni varit liksom, har ni varit isär? Nej, vi har varit ihop i 17 år. Mm. Är du en trogen person? Ja, utifrån våra premisser så är jag en trogen person, ja. Och vad fan är då era premisser? Att det kommer och går. Ja, okej. Okay. Ja, det är så. Ja, men, alltså, varannan fredag, jämna helger, då får man göra vad man vill. Ja, det är ett upplägg vi faktiskt haft och som jag ibland kan prata med många relationer också om. Att så här, nu har vi varit ihop så jävla länge. Ja. Alltså, jag menar, jag tänker på ett par som jag hade i terapi för några år sedan. De har varit ihop i 30 år. Ja. Och när jag liksom ställer den frågan så här, hur har ni valt att leva som ni gör? Och de säger, vadå, finns det ett val? Så tänker jag att så här, och då jobbade vi lite för att så här, men om de ville ha sex med andra, hur skulle det gå till? Och så jobbade de sig fram och utforskade det och så blev de mycket lyckligare. Men förlåt, vill inte de flesta det lite grann i smyg ha sex med andra? Jag vågar faktiskt säga att 100% av oss har någon gång tänkt tanken. Tack, sen har vi kanske, varsågod, sen har vi kanske så här, reagerat olika på att så här, nej tack. Men ändå kanske en liten nyfikenhet på. Mm. Det är samma sak som med sexuella fantasier. Jag får ju också, jag svarar på frågor ibland i olika medier. Ja, nu bland annat. Ja. Men där det just säger sig, jag är otrogen om jag fantiserar någon annan när vi ligger. Och så kanske man liksom begränsar sig så pass mycket att man skambelägger sig själv när man gör det. Och det tycker jag är väldigt synd. För det gör man inte då? I min definition och många andra så tänker jag att man inte är otrogen för att man fantiserar. För det men samtidigt som man är med den andra, det känns ju lite märkligt. Ja, men det är ju en annan sak. Ja, ja. Att det känns märkligt är en annan grej än om att man faktiskt... Kan jag tänka mig? Alltså jag kan tänka mig det, Kalle. Jag ser inte att jag gör det. Eller? skulle Freud säga. Men tänker du dig att de allra flesta skulle bli lyckliga om de gläntar lite på den här dörren? I alla fall glänta på tanken. Sen tror inte jag att öppen relation eller flersamhet eller polyamorositet gäller alla. För monogami och tvåsamhet, det har vi ju haft sen vi... blev till. Så det tror jag inte liksom är någonting som bara kommer försvinna. Och det är ju inte för alla. Precis som tvåsamhet och flersamhet, det är liksom inte universella lösningar för alla. Men jag tror att vi tjänar generellt på att liksom utmana våra tankar i det. Ja. Men jag tänker många som är swingers, det kan man ju då tycka såhär, men gud, jaha, fan vad härligt och öppna ni är. Mm. Men det blir väl också problematiskt kan jag tänka mig. Med massa regler. Absolut. Och liksom... Om det inte blir swingers, vad händer med den spänningen när det bara var du och jag då helt plötsligt som skulle ligga? Men tänker du då att en monogam, tvåsam relation inte har problem och regler? Jo, det tänker jag. Ja, bam. Jag menar, vi blir inte vaccinerade från det. Hur vi än lever som relationella varelser så kommer vi alltid förhålla oss till det. Det blir vi aldrig fria ifrån. Och jag menar, det kan man också diskutera, så här, det här fria valet, är vi någonsin fria? Och jag tänker att det är vi aldrig. Vi förhåller oss alltid till vår historia, till saker som pågår just nu och hela tiden. Så vi är liksom någonstans körda. Alltså, om vi tänker oss att vi ska vara 100% fria, det är vi aldrig. För mig är du en väldigt kontrollerad person. Ja, men det kan jag nog uppfatta som, och det är nog det också, skulle min egen terapeut också säga ja till. Ja, du går också till en terapeut? Ja, men herregud, ja. Ja, det är klart att du gör. Ja, jag älskar terapeut. Vem är det? Är det Erik eller din man? Nej, jag får inte terapi honom, han får inte terapi mig. Men du känns ju väldigt avslappnad när du sitter här, för du har ingen kontroll. Nej,
Så det här kallar vi terapeuter för exponering. Ja. Så det ni inte ser nu, det är mitt hjärta som slår så här. Nej, jag skojar. Nej, men det är mer att... Nej, men sen tog jag ju referenser på dig. Det vet jag att du har gjort. Ja. Ja. Sen hade jag koll då från Fråga Olle-tiden. Såklart. Så jag vet ju lite om din stil. Ja, men du... Ja, hur är min stil? Ja, men avslappnad och humor och lite på gränsen till för privat. Men jag tycker att det också kan vara friskande. Eller hur? Ja. Alla har ju ett val, tänker jag. Ja. Va? Ja. Man väljer ju själv vad man vill avslöja. Yes. Och det gör ju jag med. Ja, ja. Absolut. Och det är väl något man också kan poängtera. Att vi har ett val. Sen är det också förstås baserat på andra saker. Jag kan spela på mina öron. Vad är det för låt? Jag hör inte. Ja, nej, det vet jag inte. Så bra på musik är jag inte. Men det var ju sjukt. Går jag omkring så. Nej! Och det är verkligen... Har du varit med i någon band? Nej. Nej. Jag skulle spela... När jag var ung så spelade jag saxofon. Och jag skulle vara med i en orkester för att spela på en musikal. Men sen så träffade jag min första kille och ville vara med honom. Spelade du på hans saxofon? Ja. Gjorde jag. Men det, obligatorisk fråga, får man ligga på det där? Nej. Men ska man lita på Flashback så är i mina öron som gjorda för oralsex. Att man liksom kan hålla ett höger hålla och trycka ner mig. Är det så? Skulle ja, du aldrig, själv säga aldrig det? Aldrig hänt. Men det är bra. Good to know. Det brukar vara ungefär samma klassiska grejer som skrivs om mig i samband med att programmet börjar sändas. Mm. Det är att jag är för ful att vara med i tv. Nej. Jag som uppenbart homosexuell borde inte få hjälpa heterosexuella personer. Och att jag inte vet vad jag pratar om. Det liksom rullar runt hela tiden. Och hur landar det in hos dig, Kalle? Delvis vet jag hur jag ser ut. Sen kan man värdera det på hur man vill. Ja. Jag är bög och jag vet att jag kan hjälpa heterosexuella människor. Jag har gjort det så pass länge och fått kvitto på att jag kan det. Och jag vet vad jag pratar om, för jag har studerat det här i x antal år på universitet och jobbat och är inte arbetslös. Som med det sagt, det bekommer det inte. Nej. Nej. Har du någonsin bekommit det om någon människa har varit liksom hoppat på dig och sagt fan du är ful eller du är... Nej, men den sorgliga sanningen, och det här pratar jag om ibland i mediala sammanhang, jag var väldigt mobbad i grundskolan så jag har liksom redan genomlevt det där. Och det är klart att det är vissa kommentarer som tar ibland mer än andra. Men det är därför man också går i terapi. Såklart. Mm. Vilket är det vanligaste felet män brukar göra i sängen? Att, ja, igen då, eftersom du har gett mig tillåtelse att generalisera. Min erfarenhet är att många upplever sig behöva veta allt på en gång. Att de vet, vad det, när de ligger med en person, att de ska veta exakt vad man ska göra. Mm. Och så gör man det man tror man ska veta och så frågar man inte efter, så här, känns det här bra? Generellt sett. Och då är det inte för att man inte bryr sig om det man ligger med. Jag tänker att det delvis beror på en manlighetsnorm att man ska veta sex och kunna sex utan till. Och det på något sätt skulle vara ett tecken på självsäkerhet. Just det. Min erfarenhet av att jobbat länge med samtal är att många gruppen män vill ge njutning. Just det. Och att det är det som är själva syftet med ligget. Men man vill inte fråga om hur. Nej. Nej. För att man just då tänker att det skulle vara omanligt. Hur blir det då i en bögrelation, tänker jag? Ja. Blir det liksom två jävla viktigpettrar då? Ingen frågar någonting. Båda är missnöjda. Om du nu pratar om min sexualitet så blev vi som sagt vuxna tillsammans. Så vi har ju babblat om det här i all oändlighet. Ja. Men det beror nog också jättemycket på vilken kontext. Är det ett one night stand så kanske det liksom är, oavsett könsidentitet eller kroppar på de som ligger, så är det kanske lättare att bara knulla än att sätta sig och prata om det. Mm. Men i långa relationer så tjänar vi ju oerhört mycket om att faktiskt prata om sex. Men ställer jag den här frågan till en tjej, största felet män gör i sängen, så säger de att de är för på oftast. Skulle de säga. Och det kan ju just vara för att de inte fattar hur känsliga tjejer är heller på sina känsliga områden. Ja, så kan det ju absolut vara. Det tänker jag att vi sexologer ibland gör oss skyldiga till. Just att vi säger så här, fokusera på klitoris. Och så kommer man liksom direkt på klitorisollonet. Och så blir det för känsligt. Att bli, för att det är så mycket nervända i klitorisollon som gör att det blir för... Det kan ju bli som jätteilande känsla. Jo, men klitoris är väl jättemycket känsligare än ett ollon? Ja. Det är hur många tusen gånger som helst blir nervända. Och men är också blottat på ett annat sätt. Ja. Och då är det ju viktigt att då kan man ju liksom stimulera runt klitorisollonet. Eftersom klitorisen också är på insidan av kroppen. Men jag tänker att vara för på går ju också i linje med mitt svar, just att man vill ge njutning. Mm. Och man kanske ser det mer som en prestation, vilket är synd eftersom sex bättre funkar som en upplevelse. Men då undrar jag så här, varför fejkar tjejer i större utsträckning än killar? Det är för att ge män bekräftelse. Att så här, åh vad härligt det här var.
Men då blir det ju ingen bekräftelse. Det blir absolut ingen bekräftelse. Så jag, jävla daltande skulle jag säga. Ja, och det tycker jag att man ska sluta med. Och delvis det är för att man inte ska lura män. Nej. Eller någon annan heller för den delen. Men sen blir man ju också lite självberövad av lusten och en eventuell orgasm, om det är det nu som man strävar efter, att man fejkar att jag tar på mig här så får jag orgasm, när det inte är här man ska bli tagen på utan kanske här, att man liksom så här också, ja men vad säger man, berövar sig själv den njutningen. Men ett genomsnittligt ligg, vad då, 4 minuter? Ja, precis. Och då är det ink förspel typisch. Det är själva... det beror på studie, förstås som alltid. Den där typen av studie du hänvisar till, ja, då brukar du ju oftast vara... Det är din studie. Du har klockat dig själv. Nej, men då brukar man ju ofta tänka själva penetration eller omslutning. Man mäter liksom det här, att det är 4 minuters penetration eller omslutning. Okej, okej. Jag är ju för att vi ska inte bara tänka förspel som en del och sen kommer sexet, utan att inkludera det och alltså tänka smeksex. Petting har ju börjat komma tillbaka som ett trendigt ord, vilket jag är väldigt glad för. Jag skulle vilja kalla det slick- och sugfest. Underbart. Hur bra är inte det? Just, perfekt. Välkomna. Varsågod. Ni är nu här med dig inbjudna till slick- och sugfest. Jo, men jag tycker att det är bra. Alltså jag är för. Jag tänker att det också är, ifall det ändå är en orgasm som vi är ute efter, om vi tänker i heterosexualitetens namn, och så är det här vi strävar efter, så är det ju ändå bara liksom 20% av de som har klitoris som får orgasm på det sättet, medan 80% inte får det. Nej. Så vi måste ju ändå bjuda in till slick- och sugfest, för då kanske vi också mer kan få en högre garanti för orgasm, och det är det vi är ute efter. Hur troligt är det, Kalle, att du kanske inom kort kommer sitta med klienter och säga, har ni provat slick- och sugfest? Ja, jag gör det eftermiddag. Det är lika bra att köra. Gör du det med Erik eller gör du det med en klient? Båda. Båda. Du, är det viktigt att ha mycket sex i en relation? Alltså mitt teoretiska svar är nej. För att vi gör mycket andra lustfyllda och härliga saker i vår relation. Men efter, som sagt, lång tid i den här branschen och träffat väldigt många människor som pratar om det här, så verkar det som att jo, sex är viktigt. Sen hur mycket det är tror jag inte spelar någon roll. Men att man har det verkar vara väldigt viktigt för människor i relation, ja. Men jag tänker, om man är två stadiga personer som har en bra relation, de kan ju gå längre utan sex, tänker jag, utan att göra en grej av det. Medan de som är lite mer ostabila blir ju superstressade, och då blir det ju... Då låser det sig direkt. Ja, man brukar säga att när sexet inte är ett problem i relation så tar egentligen det bara 10% av tiden i relation. Men är det ett problem så tar det 90% av en relation. Vilket ju är ganska talande då, hur viktigt sexualiteten ändå är för oss. Något som pressar killar, det är att inte ha stånd. Ja. Och det tror jag har med stress att göra. Att du inte är avslappnad. Yes. Det betyder alltså, inte att du kanske inte är kåt på den du ligger med. Men det tror ju oftast den personen. Ja. Glömde. Kan jag tänka mig. Ja. Nej, men jag brukar också säga att stresshormoner konkurrerar alltid ut kåthetshormonerna. Ja. För när vi är stressade, då behöver vi förstå vad stress är. Jo, men när vi är stressade, då behöver vi ha det här lilla tunnelseendet för att liksom göra oss fria från vad som stressar oss. Mm. Och i det här fallet blir det ju sexet. Ja. Eller att inte få vara i en position där vi inte får erektion. Och det är lite synd, delvis, och så får man ju fundera förstås vad det är som stressar oss. Många gånger är det för att vi tänker att man inte kan ge njutning utan en erigerad penis eller kuk, eller vad väljer du kalla det för. Det är också att vi tänker att sex bara är penetrationen eller avslutningen. Det kan också vara att vi tänker att våran partner, precis som du säger, då kanske tolkar som att man inte finner partnern attraherad, vilket inte heller stämmer. Eller ibland kan det ju förstås stämma, men det behöver inte, det är oftast inte så. Och så blir vi stressade. Och så blir vi inte hårdare. Och så blir vi ännu mer stressade. Och till slut blir det liksom bara puff i huvudet. Och då blir det inget bra. Men jag tänker att ibland ligger man ju för att bli av med stressen också. Ja, och då kan det bli dåligt om det blir ett resultat av att man alltid gör det. Yes. Att man jagar knull, så att säga. Ja, då kan man ju vara inne på tvångsmässighet också. Att vi liksom hela tiden jagar knullet för att hitta ett sinnesro. Ja. Och då, de har jag också på min mottagning. Och då... blir ju oftast att kartlägga vad är det du flyr ifrån. Ja, och min erfarenhet är att de ofta flyr från någon oarbetad ilska. Eller att man är väldigt rädd för genuin intimitet. Och liksom bara ligger person efter person. Och liksom knappt vet varför de ligger. Ska vi ta bort det också på en gång? För så är det väl att bara för att man ligger med en kille behöver man inte vara bög. Nej. För det är ju en sexual, alltså det är ju en drift liksom som kan bygga på helt andra grejer. Jo, men det är därför vi inom forskningen pratar om män som har sex med män, till exempel. Att, såhär, det är liksom själva praktiken man är ute efter när man ska föra statistik på gonorréinfektioner, till exempel. Det är liksom det som är det viktiga
i det sammanhanget. Sen sexuell identitet, det är ju liksom en annan fråga. Men är det mycket män som ligger med män som inte är gay, så att säga? Mm. Ja, det är det då. Mm. Och nu kommer du fråga, har du det? Ja. Boom! Ja, och svaret är ja. Är det någon skillnad? Alltså det blir så personbundet då till dem, min egen privata erfarenhet. Mm. Är det någon skillnad? Alltså jag tänker att det är nog mer skillnad, liksom individuella skillnader på dem man legat med i så fall än gruppmässigt, skulle jag säga. Men jag tänker att det är mer tension om du vet, den här killen brukar inte ligga med killar. Och nu gör han det. Det är inte lite mer... Nu var det några år sedan. Men... På ett bra sätt. Spänning. Ja, jag förstår vad jag menar. Ja, det är liksom inte den spänningen, erotisk. Kalle. Nej, den, inte den. Och nej, börja spela för honom. Slappna av. Nej, men det blir något annat. Sen om det liksom blir något mer tension, det vet jag inte om jag kan säga att det blir. Men det blir något annat. Men har du legat med en tjej? Nej. Det tycker jag låter tråkigt, Kalle. Ja, men det är för att du... nog är mer straight än vad jag är. Ja, men jag tänker att fan, om en kille som inte egentligen gillar killar kan ligga med kille, borde ju... Ja, alltså du förstår vad jag menar. Ja, med samma psykologi med män som har sex med män. Jo, men jag har liksom inte haft den längtan. Och det betyder inte... alltså det finns ju också någon sån här hierarki i bögvärlden på något sätt, att man ska tycka att fittor är äckliga. Och det vänder jag mig starkt emot. För det är ju också någon sån här kvinnohatsuttryck som jag tycker är vidrigt. Jag tycker inte att kvinnokroppar är äckliga eller att det är sådär. Utan det är mer att såhär, nej men jag, det nog handlar snarare om att jag tycker manskroppen är, det är min grej. Ja, ja. Snarare än att ha sex med kvinnor. Och då har det ju bara om att vi tänker på olika sätt och känner på olika sätt. Ja. För att jag tycker inte manskropp, alltså jag kan tycka en vältränad kropp, fan vad snygg kropp han har. Men du vill inte ligga med. Nej, men jag känner inte att, annars tycker jag inte att snoppar är så snygga. Nej. Men könsorgan generellt sett är lite snygga, utan det är väl kanske snarare det som är, nu är min åsikt igen då. Men att det är väl mer vad man kan göra med. Ja, du menar så. Ja. Hur mycket, vad kan man göra med kuk egentligen? Det finns oändligt. Precis som det gör med fittor. Alltså jag menar det, men att det som man gör... Kommer du nu? Nu, Kalle. Men du, sexleksaker för män. Finns det, alltså det finns ju mycket, men alltså, ändå inte mycket, tycker jag, som funkar bra. Nej, och det, för det finns ju oändligt mycket för liksom traditionellt kodade kvinnokroppen med liksom dildosar och vibratorer. Och det ska vi vara glada för. Alltså lufttrycksvibratorn har ju räddat många, många traditionellt kodade kvinnokroppar, främst kvinnor. Då, med att nå en orgasm som de annars inte har nått. Men du har ju helt rätt att utbudet för liksom, killar och personer med penis, de är ju mycket, mycket färre. Och varför är det så då? Jag tror att det är min kvalificerade gissning är att det beror på att man tänker att den manliga sexualiteten igen är så enkel. Det är bara att bokstavligen ta det i egna händer och sen är det klart. Eller att det finns också något sorgligt över att män som vill ha sexleksaker, de är ensamma och måste köpa det. Medan kvinnor kanske är lite mer exotiska och äventyrliga när de gör det. Just det. Hur är du i relation då? Är du en romantiker? Ja, det är. Jag älskar de här liksom traditionella astöntiga raggningsreplikerna, till exempel hur kexet står här och smular, då blir det ta mig. Är du så enkel? Ja. Det bara visa mig lite, ge mig lite bekräftelse, lite uppmärksamhet, så är jag klar. Nej, men jag gillar romantik. Jag gillar verkligen de här väldigt tönt, alltså när jag och min man Erik skulle förlova oss, så sa vi, då ska vi göra det så tönt romantiskt vi bara kan. Så vi förlovade oss i Paris, utanför Louvren, åt kreps och sa, ni gifte oss, och det var underbart. Härligt. Har ni hängt på ett sånt där jävla lås också på den där bron? Nej, fan, det glömde vi. Snälla. Ja, vi får tillbaka. Va, hur kan du missa det, det lökigaste? Ja, damn it. Va? Får göra om det. nej, men jag gillar romantik. Det gör jag. Men om du vill göra Erik riktigt jävla glad, vad gör du då? Köper en påse Polly. Oh, ja, nej, men han älskar socker. Och framförallt Polly. Men också riktigt jävla glad. Jo, men han gillar ju också fest och glamour. Så det är väl också att så här, nu har hon en barnvakt. Nu ska du och jag först käka här och sen ska vi ut och dansa. Inget av det jag tänkte mig du skulle svara, svarade du. Jag tänkte, men då suger jag av honom bara.
Jag tänkte att du skulle säga något sånt. Ja, jo, men det blir jag ju också glad om. Ja, men det gör jag väl sen då, på väg hem från klubben. Innan eller efter Polly? Nej, båda. Båda. Varför diskriminera? Nu. Mm. Fräsch. Nej, det var fräscht. Ja, det luktar bra. Det var riktigt fräscht, Kalle. Ja, tack. Du, tack för att du kom hit. Tack för att jag fick komma och åka bil med. Puss! Puss och kram. Vi har ju inte åkt, Kalle. Vi har suttit still. Ja, jag vet. Men det låter mycket roligare. Hej då! Hej då!